Jag heter Johan men kallas för Mois, jobbar som handbollsinstruktör här på Rekarne gymnasiet och har även idrott och hälsa. Jag heter Andreas, jag undervisar i svenska och idrott och hälsa på Rekarne. NIU står för nationell idrottsutbildning och där är siktet mot elitverksamhet. Man kombinerar en seriös idrottssatsning och studier på skolan. Och här på skolan har vi NIU fotboll, handboll, simning och bordtennis. NIU, LIU och hälsoprofilen är inga program utan inriktningar som man kan göra till Rekarne gymnasiet samtliga program förutom VF. På NIU så är det tre tillfällen i veckan där man kombinerar både träning och teori under dessa tre tillfällen per vecka. På LIU så har vi ju idag boxare, vi har hästdressyr, vi har hästhoppning, vi har hockey, innebandy. Går du våran LIU-utbildning så kommer du ha möjlighet att utöva din idrott två gånger i veckan på skoltid. På hälsoprofilen får du lära dig hur du lägger upp träningsprogram, du får lära dig om kost, du får lära dig om hälsa. Det finns också en kurs du kan välja som handlar om mental träning där du får lära dig om stresshantering, om målsättning i livet. Ja, för dig som funderar på att välja den här skolan och inte elitsatsar så ger ju folkhälsotänket dig väldigt mycket. Där du både får lära dig teoretiskt men också röra dig mer än kanske ett vanligt gymnasium. Går du i årskurs 9 och ska göra ditt gymnasieval och är intresserad av att röra på dig, är du intresserad av idrott, är du intresserad av hälsa, då är Rekarne ett bra val för dig. Och känner du att du vill elitsatsa på din idrott, då är NIU rätt val. Glöm inte, sista ansökningsdag är 1 december.